This is a Swede Speaks. Today, which while we are recording this, is actually the 35th anniversary of the death of a Christian leader in Lebanon, and we will return to that because I think we are going to talk about the church elections in Sweden, but we'll also mention this because it's related to this by accident, or maybe it wasn't an accident. But I'm here with a Swedish poet, and we are going to talk about the church election in Sweden on Sunday. And we will do this in Swedish, and I will add subtitles as soon as possible. I hope I will be able to do that during Friday 15th. So now I'm going to change language to my native tongue. Så vi sitter här vid varsin skärm. Och det är ju kyrkoval i Sverige på söndag, det vill säga om 3 dagar när vi spelar in det här. Och som jag förstår det så har du en del insight i det och en del åsikter om saken. Ja, det har jag absolut. Jag har ju själv faktiskt valts in i en församling på lokal nivå. I kyrkovalet 2013 så kom jag in i vår lokala kyrkosfullmäktige i den kommunen jag är skriven i Sverige då. Så att jag har varit lyckosam när jag själv har deltagit, och jag har röstat i kyrkovalet faktiskt alla gångerna jag har haft möjlighet att göra det. Trots att det bara är 13% av medlemmarna som deltar i det här valet. Ja, precis. Så de som ställer upp i kyrkovalet nu, du har troligen en åsikt om vilka man borde rösta på. Ja, jag själv har ju en bakgrund liksom som liberal till en början och sedermera konservativ. Så när jag var 16 år och röstade första gången, då röstade jag på folkpartister i Svenska kyrkan, FISK som de heter då. Men sen dess har jag dragit mig väldigt långt ifrån dem, kan jag säga. Jag är väldigt stark motståndare till idag att riksdagspartier som framförallt Socialdemokraterna och Centerpartiet deltar faktiskt överhuvudtaget i det här valet, i och med att jag anser att teologi och liksom riksdagspolitik eller religion och politik för den delen, det är en väldigt vansklig och ibland farlig kombination alltså. Så att jag röstar på Frimodig kyrka, ett konservativt parti som följer Jesus, som vill lägga sig nära liksom en biblisk kristendom och fokusera på frälsningsbudskapet, personlig omvändelse, välgörenhet och minska ner den här politiska aktivismen som är så förödande för den svenska kyrkan. Ja, precis. Jag gjorde ett sånt här partitest. Alltså jag får ju inte rösta i det valet för jag är ju inte medlem i Svenska kyrkan. Men jag gjorde ett partitest för att jag ville veta vart jag hamnade, och jag fick Frimodig kyrka som det alternativ som låg mig närmast då. Jag läste någonstans för några dagar sedan att Svenska kyrkan är den protestantiska kyrka i världen som är mest politiserad. Och det är väl en konsekvens. Alltså när de skulle skilja staten och kyrkan i Sverige så gjorde de det på ett väldigt underligt vis. Ja, det skildes ju för 17 år sedan, så skildes staten och kyrkan åt under dåvarande socialdemokratiska regeringen med Göran Persson som statsminister. Och då kan man ju tycka att det hade varit logiskt när statskyrkan avskaffades att även riksdagspartierna skulle lämna Svenska kyrkan och åtskilja religionen och politik. Så att Svenska kyrkan blev en frikyrka bland alla andra frikyrkor i det här landet. Ja, precis. Men man har ju visat med all önskvärd tydlighet att man vill fortsätta sitt engagemang, och att Stefan Löfven har ju nyligen sagt att han ser inget slut på det socialdemokratiska partiets engagemang i kyrkan. Så det talar för sig själv. Liksom 17 år efteråt så är Svenska kyrkan jätteviktig för socialdemokratin. Framförallt. Ja, alltså jag tror att det här är ju... Alltså Svenska kyrkan blev ju intagen så att säga av vänstern från slutet av 60-talet. Och det är ju den här... alltså den långa marschen genom institutionerna. Du har kanske hört talas om den. Absolut. Ja. Alltså det var ju en strategi om att istället för att göra revolution så
så började vänstern att inta olika institutioner, universitet, medier, kyrkan och även infiltrera andra politiska partier. Och vi ser ju effekterna av det idag. Och så alltså en sak som är lite underlig då, eller som är fullständigt logisk med tanke på vad de har gjort då, men som är underlig när man säger det till folk utanför Sverige, även i Norge. För det första är själva den här partipolitiska styrningen. Det finns kyrkoval även i Norge. Jag röstade i det förra. Nästa får jag inte rösta i, för efter det så bytte jag församling. Eller samfund då. Men även där så... Eller även i Norge så finns det kyrkoval. Men det finns inga partier. Det närmaste man kommer är att det fanns ju givetvis kandidater som var mer liberala och mer konservativa. Och det fanns så att säga nomineringsgrupper som satte in annonser i tidningen och rekommenderade dig att rösta på de här kandidaterna. Och då hade de då frågat kandidaterna vad de tyckte i olika frågor. Till exempel likakönade äktenskap, kvinnliga präster, det var inte så stort då kanske, men olika saker då. Och då hade de rekommenderat olika kandidater, men det var inga partibeteckningar, utan det stod bara namn, yrke och ålder i princip då. Ja, och jag röstade naturligtvis på de 5 mest konservativa jag kunde hitta, men hur som helst. Men det jag skulle komma fram till var att, som jag har förstått det, alltså man väljer då personer in i de beslutande organen eller beslutade institutionerna för Svenska kyrkan. Och biskoparna får alltså inte rösta i de här institutionerna. Nej, det stämmer. Alltså, biskoparna i Svenska kyrkan har, om du ser över hela världen, kristigheten, alltså extremt lite makt och inflytande i Svenska kyrkan. Om du jämför liksom med den katolska världen till exempel, eller övriga protestantiska samfund. Så ja. Att, den Svenska kyrkan, jag skulle vilja säga att detta är nog huvudanledningen till att den Svenska kyrkan är en sån enorm existentiell kris alltså. Samtidigt som Sverige är ett väldigt sekulärt land. Det har ju skett en utveckling där Sverige kanske är det mest liksom progressiva, icke-religiösa samhället i världen. Det spelar också naturligtvis in, men Svenska kyrkan bär ett väldigt stort ansvar för sin egen förruttnelse, får man använda det ordet? Ja, det tror jag man kan säga alltså. Medlemstappet är ju enormt varje år. Lämnar. Ja, en sån här lustig sak som man säger är ju att förr så gick folk med i kyrkan för att de trodde på Gud. Så nu för tiden så är det ju då alltså så att folk lämnar kyrkan för att de tror på Gud istället. Ja, det är korrekt uppfattat. Det är så att det är inte bara ateister och agnostiker som går ur Svenska kyrkan idag, utan det är även en lång rad bibeltroende människor som söker sig till andra samfund på grund av att Svenska kyrkan helt enkelt har slutat predika en biblisk kristendom. Så att många går till kanske pingströrelsen och andra typer av frikyrkor som är mer fundamentalistiska i den bemärkelsen att de följer Jesus, följer Bibelns Gud. Ja, precis. Fundamentalistisk betyder att de har Bibeln som fundament, eller Bibelns, skriften liksom. Exakt. Det är ju ett ord som har mycket negativ bemärkelse, fundamentalism, men i det här fallet syftar det då till en renare form av kristendom som inte är en pick and choose kristendom utan bibeltrogen. Ja, precis. För en intressant sak med det här är ju hur Svenska kyrkan å ena sidan följer väldigt nervöst efter tidsandan. Alltså organisationen som stort. Naturligtvis finns det lokala undantag, men i stort, till exempel hur ärkebiskop Antje Jackelén vägrade att svara på om Muhammed var en falsk profet. Hon ville bara säga att han var inte en profet enligt kristendom, men hon kunde inte säga att han var en falsk profet. Vilket jag tycker borde vara en logisk slutsats. Och också det här med till exempel likakönade äktenskap och diverse andra tokigheter som jag tror du har bättre koll på än vad jag har, allt vad de sysslar med. Alltså Antje Jackelén är ju i likhet med många andra av Svenska kyrkans ledning en vänsteraktivist, skulle jag vilja säga, som för in sin vänsteraktivism och försöker kombinera det med den kristna tron. Liksom hennes vänsterideologi genomsyrar allt hon gör och alla hennes ställningstaganden. Så att det blir väldigt märkligt. Det är ofta hon och ledningen stöder aktivism när det gäller HBTQ, flyktingfrågor,
social rättvisa, utförsäkringar och liknande. Men när det kom till den här kampanjen Mitt kors förra året, när många kristna inom Svenska kyrkan ställde upp för sina bröder och systrar som förföljs i muslimska länder, då tog Svenska kyrkans ledning totalt avstånd från den kampanjen och förklarade att den var uppviglande och alltför politisk och farlig, kunde skapa konflikt med islam. Så att, nej, en mycket märklig ledning. Ja. Om man förstår deras politiska bakgrund så blir det mer förståeligt varför de agerar som de gör. Ja, det är ju verkligen fullständigt vansinne, för att det enda den kampanjen syftade till var ju att väcka medvetenhet om den behandling som kristna utsätts för i många länder. Bland annat de muslimska länderna, inte bara det, men eftersom de såg det som en konflikt med islam så kan vi ju ta det att alltså försöka att bygga en kyrka i Saudiarabien, det går ju inget vidare. Och förföljelsen av kristna som förekommer både i det muslimska Nordafrika och i Mellanöstern. Och den här kampanjen sa ju inte att man skulle hata muslimer eller någonting som helst. Det enda den sa var att vi måste stå upp för våra kristna bröder och systrar och vad de blir utsatta för runt om i världen. Men en intressant sak här är ju då att jag såg att Helgeands församling som ligger i Lund hade ett möte torsdagen den 14 september som då hette Islam och fredskultur. Och det var alltså exakt 35 år efter att Bashir Gemayel blev mördad. Och Bashir Gemayel, för den som inte vet det, han var då Libanons president och han var ledare för maroniterna som då är en kristen inriktning som är populär i Mellanöstern, eller som var åtminstone. Och samma dag som han blev mördad så sa han: Libanon är vårt hemland och förblir ett hemland för kristna. Vi ska fortsätta kristna, fira våra riter och traditioner, vår tro och trosbekännelse när vi önskar. Hädanefter vägrar vi att leva i dimitud. Och senare samma dag så dog han då i ett bombattentat. Och då kan man ju fråga sig, är det så att Svenska kyrkan hellre tar en annan inriktning och väljer att leva i dimitud, eller förstår de ens vad de sysslar med? Nej, alltså jag skulle vilja säga så fortfarande är aktiv inom Svenska kyrkan och regelbundet besöker Svenska kyrkan och talar med ledande människor, att de allra flesta är pinsamt okunniga om islam. De har aldrig studerat Koranen eller biografin Life of Muhammed eller haditerna. Så de får endast sin information om islam från muslimer. Ja. Så möter de liksom fredliga, civiliserade muslimer, så får de intrycket att islam är inte så annorlunda från kristendomen. De tror på en extra profet, men de tror liksom på Gamla testamentets profet med Jesus. Och de får en bild som inte är fullständig av islam. Och det finns, tror jag till och med hos en del ledande kristna inom Svenska kyrkan, en vilja liksom att skapa någon slags världsreligion. Detta kan låta väldigt konspiratoriskt från min sida, men de är beredda med att tona ner Jesus gudomliga roll, ibland nästan radera ut den för att nå samförstånd med muslimer. Så det finns en väldigt stor naivitet och okunnighet kring islam, vilket jag tror bidrar till denna märkliga situation liksom. att deras förhållande till islam helt enkelt. Ja, precis. Muslimer. Du nämnde ju det här med att du är emot det partipolitiska inslaget i hur Svenska kyrkan styrs. Samtidigt, bortsett från då frimodig kyrka och partipolitiskt oberoende i Svenska kyrkan, så är det ju framförallt ett parti som har kanske lanserat sig då i kyrkovalssammanhang de senaste valen, och det är ju Sverigedemokraterna. Vad ska man säga om deras roll här, eller deras engagemang? Ja, det är rätt intressant skulle jag vilja säga, för att Sverigedemokraterna, de nådde 6% det senaste kyrkovalet. Inte särskilt mycket av alla mandater i Svenska kyrkan, men det skulle man kunna säga är en extra spelplan för dem, i och med att kyrkan fortfarande har så stor prestige. Socialdemokraterna har en väldigt stark makt över Svenska kyrkan. Så det finns en möjlighet för Sverigedemokraterna som
i rikspolitiken utmanar Socialdemokraterna och deras världsbild när det gäller styret av Sverige, så blir det en extra arena att bekämpa socialdemokratin. De ser den svenska kyrkan som kulturbärare och traditionsbärande. Och man har en konservativ syn liksom, att det är viktigt att bevara kyrkobyggnaden. Det är viktigt att bevara den som institution och inte göra det liksom till en aktivistisk spelplan för vänsteraktivister, utan mer den här traditionsbärande rollen då i svenska samhället. Ja, precis. Så tror du att kyrkovalet kan påverka alltså Svenska kyrkans vänstervridning, eller så att säga få kyrkan att bli mer kyrka och mindre vänsterorganisation, kanske man kan säga? Alltså skulle Sverigedemokraterna lyckas mobilisera sina väljare till det här kyrkovalet? Jag har hört, det är ingen hemlighet att jag sympatiserar med Sverigedemokraterna i den vanliga rikspolitiken. Så jag vet att Sverigedemokraterna försöker mobilisera sina väljare, även de som inte har någon gudstro överhuvudtaget, till att gå och rösta i kyrkovalet. Och i och med att det är en så låg andel av Svenska kyrkans medlemmar som röstar, drygt 13% det senaste valet, brukar det inte vara mer mellan 10-15% som röstar, så skulle ett parti, exempelvis Sverigedemokraterna, lyckas mobilisera, så kan man absolut ta makten över Svenska kyrkan och störta den ledningen som finns nu liksom, med kulturmarxister, om man kallar dem för det. Ja, just det. Och nu är ju jag är ju konsekvent. Jag är emot att profana partier så att säga ska styra en frikyrka som det faktiskt är idag, som Svenska kyrkan. Ja. Utan politik och religion, det är en farlig cocktail. Och därför är jag ju konsekvent emot alla, både Socialdemokraterna, Centerpartiet och Sverigedemokraternas medverkan i det här valet, naturligtvis. För att de är förmodligen okunniga inom teologi, vågar jag säga, majoriteten av de kyrkopolitikerna som väljs in. Men jag skulle nog säga att Sverigedemokraterna är det minst onda alternativet av de profana partierna som ställer upp i kyrkovalet. De ligger relativt nära Frimodig kyrka i viss syn liksom, på vad kyrkan ska vara för någonting. Och att man inte ska liksom tvinga präster att viga homosexuella till exempel, och att kyrkan inte ska vara ett spelrum för politisk aktivism. Så att det skulle kunna vara en skjuts i rätt riktning om Sverigedemokraterna fick större inflytande i Svenska kyrkan. Ja, precis. Fast helst vill du ha Frimodig kyrka. Jag stöder Frimodig kyrka. Det är ett konservativt parti, om man får säga så, med svenska mått mätt. Men det konservativa i deras budskap är att de vill följa Jesus. De vill skapa en kyrka som vilar på Guds ordet. Ja, precis. Jesus för fram i Nya testamentet. Det som är lite märkligt med hela kyrkovalet är väl egentligen att man har utan vidare utgått ifrån att kyrkan kan styras demokratiskt på samma vis som en stat då. Mm. Och alla som är 16 år eller äldre har ju då rösträtt i kyrkoval. Jag förutsatt att de är medlemmar då. Mm. Och då spelar det ingen roll om de går i kyrkan varje söndag, om de är bekännande kristna, eller om de bara visar sig på julafton och till bröllop och begravningar. Mm. Det blir lite underligt då. Ja, det är underligt, och det förekommer ju säkert val och demokratiska processer i många andra kyrkor i världen. Katolska, anglikanska, frikyrkor och så vidare. Men då har det nog större karaktär av personval eller av val till olika nomineringsgrupper som är religiösa, som har olika teologisk inriktning. Det här valsystemet, det har att göra med att den protestantiska, lutheranska Svenska kyrkan under så lång tid var sammanbunden med staten. Ja. Så att valsystemet påminner väldigt mycket om hur vi röstar när vi röstar till riksdagsvalet till exempel. Ja, precis. Det är väl en sak till som vi skulle kunna nämna innan vi avslutar, och det är det här med predikstolens frihet, tror jag du har någonting att säga om. Ja, det är mycket viktigt att poängtera för våra utländska lyssnare att trots att vänstern under decennier egentligen har haft ett väldigt starkt grepp om Svenska kyrkan,
predikstolens frihet. Att du som präst har inom Svea rikes lags liksom, område ganska stor frihet att ha en egen linje i predikstolen. Så att jag menar, du kan stöta på församlingar i Sverige som är jätteaktivistiska och har liksom en kristendom där de bara plockar det de själva gillar och struntar i massor. Och du kan stöta på som i mitt hemlandskap Bohuslän, där jag kommer ifrån, där det finns något som heter chartauismen, en konservativ inriktning inom kristendomen som har en väldigt bibeltrogen kristendom och församlingar där det aldrig funnits några kvinnliga präster till exempel, och präster som inte viger homosexuella och som har en väldigt, ibland nästan gammaltestamentlig version av kristendomen. Så att det är inte en likriktning överallt, även om ledningen naturligtvis försöker forma Svenska kyrkan och dess präster efter sin agenda. Precis, så det är viktigt att känna till det också. Så är det. Det är viktigt. Och jag är uppvuxen i en sån församling som har predikat en ganska konservativ form av kristendomen. Det ena, man måste ju naturligtvis hålla sig till den evangeliska lutherska läran. Ja, precis. Det måste man hålla sig inom. Liksom. Om man skulle börja tillbe helgon och Mariadyrkan och sånt, så är ju inte det accepterat någonstans. Ja, eller förkasta barndop och så vidare. Eller förkasta barndop och så vidare, ja, precis. Så att inom den bekännelsen måste man hålla sig. Ja. Men, Eller om man ska vara noga får man väl säga förkasta spädbarnsdop då. Precis. Som frikyrkligheten gör i Sverige och pingstkyrkan och liknande har ju inte barndop. Eller i så fall barn som själva har valt att bli döpta. Ja, precis. Ja. Okej. Men om du skulle säga någonting nu, eller har du någonting att tillägga innan vi avslutar det här? Ja, om jag får säga från min ståndpunkt, rösta i kyrkovalet på söndag och rösta inte på ett politiskt parti som sitter i riksdagen. Det låter som ett bra råd. Så då tackar jag för att du medverkade. Tusen tack, Swede. Alltid en ära att med en kanal. Och så tror jag att jag tar slutet på det internationella språket. So this is what we got right now. And if there are no subtitles yet, I will add them. It might take a day or two. I think my Swedish viewers will be able to watch this before the church election, and that's good. So until next time, have a nice day and God bless.